tänkte att vi tar och fortsätter banan med if och else. Och vi ska komma fram till, ja, jag vill egentligen inte säga den tredje varianten eftersom det egentligen inte finns någon tredje variant. Men vi har ju if och else, de har vi tittat på. Det vi ska kolla på nu är en så kallad if, else. Alltså if, och else. Det är de som vi ska kolla på nu. Men faktum är att det egentligen inte är en egen, utan faktum är att det egentligen bara är ett annat sätt att skriva else och if på. Vi gör ett litet exempel på det där som vi kallar för betygsutskrift. Tanken är att i det här exemplet så ska vi kunna få ett betyg på ett prov. Och vi ska kunna med hjälp av en if och else-konstruktion se om man ska ha betyget U, G, VG eller MVG. Vi kör using system. Class, pastar vi in. Och vi gör en static void main-funktion på det där. Vi tänker oss att vi har en poäng. Och poängen, låt oss säga att vi fick 22 poäng. Jag vill skapa mig betygsgränser här. Och betygsgränserna skulle jag kunna göra som vanliga integers här. Men vi gör det lite bättre eftersom betygsgränserna är konstanta och inte kommer att ändra på sig. Vi kommer inte att behöva ändra betygsgränserna under programmets gång. Så vill jag deklarera de här just som konstanter. Det gör jag genom att säga const. Short kan vi använda som datatyp på de där. Short är ju en datatyp som lagrar tal som är ganska så stora. Och i det här fallet så behöver vi inte så hemskt mycket större. Så vi tar väl och gör en G-gräns, en VG-gräns och en MVG-gräns. Låt oss säga att man ska ha 30, 50 eller 70 poäng på det här. Const innebär att variabeln g-gräns exempelvis, ingenstans i programmet får vi lov att ändra på den variabeln. Den är konst och det betyder att den är konstant. Den skapas och får ett värde när programmet körs igång och vi kan inte ändra på det här. Jag kan inte här säga g-gräns är lika med 4034 till exempel. Det är inte lagligt att göra så, därför att g-gräns är helt enkelt konstant värde. Jag har, som ni ser också, deklarerat variablerna g-gräns, vg och mvg-gräns utanför funktionen. Jag har lagt dem inom klassen. Det gör att de blir synliga, som det heter, i hela klassen om jag skulle ha fler funktioner i min klass. Men vad det där med funktioner och synlighet är, det kommer vi till senare också. Men än så länge så kan vi väl ta och hamra ihop våran if-konstruktion här. Vi säger att om min poäng är större än MVG-gränsen, i sådana fall så kan vi skriva ut texten du är grym och får ett MVG idag. Nu kommer vi till den lilla nyheten då, för nu ska vi ju kolla om man kan få ett VG eller inte. Det dumma sättet att skriva det på skulle vara else. Och inom else så säger vi if. Och så det här villkoret igen och nya måsvingar och så vidare. Så det kan man göra, men det finns ett mycket smidigare sätt att skriva det på. Om vi skriver den där också. Det vi gör är att vi skriver else mellanslag if. Observera att det är samma sak som om de hade varit på olika rader och så vidare. Men man brukar skriva på det här sättet därför att det är liksom smidigare att läsa det hela på. Om min poäng är större än VG-gränsen, då kan vi skriva ut texten riktigt bra. Det blir ett VG till dig.
Nästa grej är att vi skriver else if. Och villkoret vi vill kolla nu är såklart om min poäng är större än g-gränsen. Skulle den vara det så kan vi skriva ut texten du klarade dig och får ett g. Sista grejen som vi vill göra är att vi skriver else, det vill säga om inget av de ovanstående uttryckena blev sanna, då kommer vi ju helt enkelt ner på ett u. Vi har ingen poäng som räcker till någon av de här gränserna. Så vi kan skriva ut texten plugga mer. Du har ett u att hämta ut. Dessvärre. Sådär. Så här ser du en if, else, if. Blablabla. Jag spolar tillbaka det där. Så här ser alltså en if-else-if-konstruktion ut. Vi kan skriva det på ett annat sätt. Vi skulle kunna infoga radbrytningar här och var. Och vi skulle få exakt samma liksom resultat av det hela. Men man brukar skriva dem på det där sättet. Så om vi börjar med att ha min poäng som är 22. Så jämför vi min poäng med MVG-gränsen som är på 70 och märker att nej, det där är inte sant. Vi kollar nästa uttryck. Kommer fram till att det där heller är inte sant. Så vi kollar det där uttrycket. Kommer fram till att nej, det var inte sant det där heller. Och om ingen av de här stämmer, då kommer vi på else. Det är det som händer i annat fall så att säga. Vilket gör att vi borde skriva ut den här texten, men vi prövar. Plugga mer, du har ett u att hämta ut dessvärre. Ja, det var ju tråkigt. Vi klarade inte den här provet, men låt oss säga att vi får en omtenta där vi får 37 poäng istället. 37 är ju mindre än det där, och det är mindre än det där, men det är större än det där. Så vi borde skriva ut det där, i alla fall tycker jag. Vi prövar. Jajamän, du klarade dig och får ett G. Vi skriver om tentan igen och får 58. Jag vet att man inte får lov att plussa betyg, men idag får man det i alla fall. Riktigt bra, det blir ett VG till dig. Och så skriver vi tentan en gång till och får 83. Du är grym och får ett MVG idag. Som ni antagligen noterar här. Så med 83 poäng så uppfyller vi ju det villkoret. Och vi uppfyller det villkoret och vi uppfyller det villkoret. Men if-else-konstruktionen fungerar på det sättet att om vi har åkt in och fått godkänt, om vi har liksom uppfyllt villkoret på någon här. Så när någon av dessa ifar så att säga är uppfyllda så hoppar vi helt enkelt ur. Och gör inte resten av konstruktionen. Så om någon av de här blir uppfyllda så funkar det helt enkelt på det sättet att vi hoppar över de andra. Det här ger ju en lustig grej. Vi måste tänka efter i vilken ordning vi gör de här. Låt oss säga att vi byter plats på MVG och VG här. Och så får vi 83 poäng på tentan. Och så kör vi det där. Ja, vi får ett MVG därför att vi inte uppfyller kravet för VG. Men vi uppfyller kravet för den där. Om vi tar och flyttar om de här lite grann. Låt oss säga att vi får något annat poäng på tentan. Ja, jag tror ni är med på vad jag menar. Vilken ordning vi har de här i spelar verkligen roll. Eftersom vi går in i den första där villkoret är uppfyllt. Och så struntar vi helt enkelt i resten. Låt oss säga att vi hade haft G-gränsen överst. Och sedan G-gränsen och sen VG-gränsen. Och sist en VG-gränsen. Då hade med den logiken som vi har här det hela inte riktigt fungerat. Då hade vi åkt in i den första. Med 83 poäng så hade vi åkt in i den första. Som ger oss ett godkänt och skrivit ut ett godkänt betyg.
Fast vi hade struntat i de andra. Faktum är att våran poäng räckte ju till för ett MVG. Men vilken ordning som sagt som man skriver de här i, det får man tänka till lite grann i förväg. Därför att vi kommer att evaluera dem en efter en. Och så fort vi får någonting som är sant så kommer vi helt enkelt att hoppa ur den här. Så det kan vara en bra grej att tänka på, tycker jag.